Greco och Vucinic har Gassetti med sig. Vucinic driver på. Diaz. Han klarar inte det där. Det är dåligt av Diaz. Vucinic snett inåt bakåt. Bra läge nu då. För Greco spelar. Roma, Simplicio. Bollen på handen. Han blåser straff. Han blåser straff för Roma. Bollen tar på handen. Lichtsteiner åt höger handen. Han har handen ut lite åt höger. Han hinner inte funda den här eller på något sätt. Vi ska se här. Ja, bollen hade gått upp i krysset annars. Simplicio tecknar för straff. Och Vucinic gjorde mål på straff i förra derbyt. Blir det Vucinic igen? Ja, det är ett hårt skott och Lichtsteiners höger och vänster hand hänger lite i luften. Borrello som har bollen i handen. Och tänker lägga den här straff. Tre mål så här långt i ligaspelet för Borrello. Roma straffspark i den 51:a minuten. Vi kommer krypa över i den 52:a. Borrello mot Muslera. Han tog den inte! Den går in i 1-0 Roma. Och då ser det ut så här. Det är ett bedrövligt straff. Och säg så här då. Muslera borde kanske fånga den där. Han kryper in på något sätt under knät där. Och det är brutal glädje. Om man nu... Klockar två Lazio-spelare. Bädda för Roma-läge och bädda för ny straff. Ja då. Han blåser en straff till. Det är Battista som fälls in i straffområdet. Detta efter att två Lazio-spelare har krockat med varandra. Då ska vi se. Diaz tar ut ett ben där. Det är klart att det är straff. Den där lilla räcker. Och då är det Vucinic som är kvar på plan utav straffskyttar. Borrello tog det första här. Det är den där smällen, det är den där krocken. Med Lichtsteiner och Stendardo som gör att det blir straff för Roma. Diaz som fäller Baptista. Diaz slarvade också i den första straffsituationen tidigare. Och då får vi en varning till här, det är Brocchi med protest. Och här kan Roma stänga matchen, avgöra matchen. Om man sätter det 2-0. Vucinic, två målskytt i förra derbyt. Här har han chansen att få göra ett mål. Avgöra derbyt på Olympiastadion. Muslera, ska han ta den här gången? Vucinic, nej, han sätter den. Han gör 2-0 för Roma.
matchen. Vucinic kommer få varning för det här. Det är några minuter kvar att spela. Och det är 27-åringens tredje mål den här säsongen. Och Ranieres byte att ta in Baptista var ju bra. Och framförallt att behålla Vucinic på plan. Som jag trodde skulle få kliva av efter 20 minuter. Han var rätt dålig den andra halvleken. Några svaga beslut. Och det är klart att det är upprört. Här är det för sig Ranieri. Och Bonaccio-bänken också. Två straffar emot sig i derbyt. Det är klart att det är supertungt. Som kommer säkert få en 5-6 minuter ytterligare när vi har tickat upp mot 90. Men det här tog lång tid att sätta igång spelet efter Vucinics straffmål.